Då ska jag derivera f av x är lika med e upphöjt till 2 x. Och Har vi en exponentialfunktion med basen e så får jag här då att den här derivatan blir siffran som står här uppe i exponenten tillsammans med x här. Det är bara den här siffran som flyttas ner före så jag skriver en 2 här. Och Sen så får jag samma sak jag hade från början, alltså e upphöjt till 2 x. Sådär.